folk herrar i skogen. Och det är ju jävla roligt. Tjej folk, tjalalala. Jag är så jävla förvirrad. Jag fattar ingenting. Jag är en jävla vilse. Tjej folk, tjej folk. Oh hej, oh hej. Tjalalalala. Hej! Hallå i lagom, kära fans. Och välkommen till ännu ett avsnitt av Vilse med Leffe. Detta här, som ni ser, så sitter jag ju inomhus idag och lär ju inte speciellt ute i skogen. Men i alla fall, skit i det. Det är så här att jag ska ta och kackla om lite grejer jag har varit och köpt nu till då vår fantastiska serie. Ja, och sen är det lite till framöver också. Det är ju inte bara till serien. Men ja, skit i det. Vi börjar då med en ficklampa. Det är en XML2. Skitbra grej. Den har sån optisk zoom där. Jag vet inte om ni kan se det, men skit i det. Den lyser utav helvete. Alltså den kan, ni ser ju själv, den lyser som fan. Det är brutalt. Och det, nu ser jag ju ingenting. Men har då olika hack. Där är den lite svagare. Där är den ännu svagare. Där är det epilepsianfall. Och här, det är en bra funktion. Den nu blinkar den SOS-signalen. Ifall man går redigt jävla vilse eller behöver någonting, hjälpen och sånt skit, så kan man blinka med denna. Den blinkar SOS-signalen då i morse-signal. För jävla bra. Den går då och zooma ut och in. Där blir... Nu ska jag här. Ja, men zoomar den ut så blir då bilden, som ni ser, en fyrkant. Där, ni ser där på bordet. Och så drar man då in den så blir den mer större och rundare. Det är för jävla proffsig grej. Så måste den ska följa med. Det kanske blir lite nattäventyr också med mig. Jag vet inte riktigt än, men vi får se. Och sen så har jag ju köpt en sån här mojäng. Det är ju också för jävla bra grej. Jag ska ju cykla i skogen bland annat. Och då filma vad jag håller på med och sånt skit. Och det är ju skitbra att ha då. Då kan jag ha kameran. Eller då, ja, kameran. Det är mobilen jag spelar in allting på. Och då är det det. Då kan man ju justera den här. Så att den passar till mobilen. Så kan jag både filma mitt fula huvud. När jag cyklar och håller på att dö av ansträngning. Och sen så kan jag ha den lite längre upp. Och filma ut så att ni ser själva vägen och sånt. Det blir som en liten actionkamera. För jävla trevligt. Och sen så har vi då en liten kniv. Liten är den inte, men ja. Detta är då en jaktkniv. Där är en såg där på. Och där är ett blå här. Det är inte så vasst just nu, men jag ska lämna in den på vässning. Heter det? Eller skitsamma. Och sen så då så skruvar man loss handtaget här. Och vad hittar man då? Jo! En liten pusse med lite prylar i. Här! Kolla! Nu går den där. Här är då tändstickor. Jag ska ta ut grejerna här. Då kan vi kolla på det. Här är lite grejer här då. En fiskelina med krok som släppte. Här ser ni då. Trevligt. Men ifall man vill fiska och få fisk och överleva med det. Ja, jag får fixa det sen. Sen här är då lite tändstickor. Jag tror det är sådana specialtändstickor som går att tända i alla jävla väder. Regn och rusk och skit. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men ja, jag tror det i alla fall. Här är då ett tändgrunk till tändstickorna. Här har vi det. Och så skitbra. Lägger de där. Här har vi sykit. Här är nålar och lite tråd. Och en knappajävel och lite annat sånt som man behöver också. Om det nu händer någonting katastrofalt ut i skogen. Här är en liten pusse då som allting ska ligga i. Som ni kanske fattar. Ja, jag ska bara stoppa i det. Vänta lite. Så ja. Nu är den inne. Det är ju trevligt. Så. Så stoppar man in den då. Detta heter slida. Det är inte sexuellt eller någonting sånt. Det heter så tills... Till knivar man stoppar in det i en, ja,
i en slida, helt enkelt. Jävla trevligt, kan man ha lite... Ja, skit i det. Se, nu bryr jag oss ut om dig. Och sen så då har jag ju... här har vi en annan grej här. Det är också jävla spännande. Som jag också har köpt nyligen. Precis som kniven och ficklampan. Det är då en sån här liten mojäng. Sån här. Det är en liten actionkamera. För jävla trevligt. Alltså jag ska då kunna filma med både den jag, som jag filmar med nu och med denna här. Och ja, det, jag kommer in i en helt ny annan, helt ny värld här alltså. Fy fan. För den här mojängen, den har då en liten sån minneskort i sig här. Och det är ju det att jag måste koppla upp mig på datorn först. Och den är ju från sådär 1900-frösjäl. Så att den är ju skitgammal. Så att det ska bli jävla intressant. Och då så när jag tagit då därifrån minneskortet då, så ska jag föra över det till telefonen och sen skicka ut det till er. Så att ja, det ska bli jävligt intressant. Den är fräsig också. För att denna här, den har en vattentålig till 30 meters djup. Det är ju trevligt. Och här är då lite prylar och mojänger som man kan använda till till då, så att man kan ha. Hoppsan. Här är då en fäste man kan ha till bilen eller någonting annat. Här är då ett annat fäste. Här är ja, det är en jävla fest. Detta, det kan jag säga. Vad frå... Ja, det är så mörd skit. Så att, ja. Får jag lägga dig till rätta sen, annars så blir det ta en jävla lång tid. Så. Har vi gått igenom den med... Så, och sen så då så har jag, här är en annan kamera också, den är äldre, den har jag haft innan. Jag har försökt filma med den, men den är lite värdelös faktiskt. För att denna här, den funkar inte när det är kallt ute, och det är ju lite jobbigt när det är kallt. Alltså, jag fattar inte. Så att, alltså, om jag filmar med den här om det är kallt ute, så blir det ju det att ljudet och bilden hänger inte ihop. Jag fattar inte riktigt det, så att... Den här leden är så vansklig. Den har också ett minneskort som man måste proppa in i datorn. Och det är ju jävla intressant. Spelar leden trodde lute, så där är det en skärm där. Och så är där en kamera där och sånt. Och det är jävla trevligt. Vi får se om det funkar. Har vi i alla fall. Som sagt, om det funkar ute i vildmarken. Här har jag en mikrofonmojäng. Handsfri. Som jag också skulle använda, men jag har testat denna innan och jag har inte riktigt fått den till att fungera med själva kameran och ljudet i denna. Jag tror den är bara till för telefonsamtal, så att, ja. Sånt är livet. Man gör sina tabbar, så det får man ta. Så att, det är någonting till här jag funderar på, det är något jag har glömt. Vänta lite, det blir en liten sån där, ja skitsamma, det blir en liten klippning. Se, jag glömde köpa nya långfilingar, det är ett stort jävla hull där. Så att, ja, jag har AC i brallorna. Men i alla fall, det var inte det jag skulle kackla. Här då, detta här är då till actionkameran. Det är så jag kan ha den på bröstet. Och det är jävla trevligt, jag har aldrig använt såna här nya prylar. Så att det ska bli fruktansvärt intressant. Och se hur allt detta kommer att bli. Fy fan, det är ju rena jävla äventyret. Alltså jag blir rent mållös. Så jävla häftigt det. Den har jag kacklat om. Så, här har vi... Jag ska bara ordna till här lite tekniska problem. Så, det där har jag kacklat om. Så ja, vi tar och kacklar om den här. Detta är då ett litet stativ som jag ska använda med nu under alla spelningar jag har faktiskt. Kanske till detta här också, men nu blir bilden jävligt bra. Men jag skiter i det. Här är då en sån här ställning. Tänk också, skitsamma. Den ser ut så...
Jag får inte redigt upp paketen nu. Det tar ju 716 år innan att vi ska klydda och öppna allting. Men ja, den ser ut så i alla fall. Den har en liten hållare där som man kan ha telefonen på. Och sen så är här en liten fjäko. Den har jag inte redigt fått fungerande på telefonen än. Men det kanske löser sig sen i framtiden. Vem fan vet. Ser du vad det är klart? Här har jag en liten... det är till cykeln. Jävla trevligt detta med. Som sagt, äventyret är ju liten cykel också. Det ska jag visa senare. Det är då en liten putslåse. Ta bort den äckliga. Där, putslåse till sadeln och såna grejer. Här är lite... här är lite... sån verktygsgrunk. Här är lite skruvmejslar och korköppnare och lite annat smått och gott. Och sen så då är här däckbytesgrejer. Här är däck. När man får hull i slängen så finns det ju också. Jävla trevligt. Och sen är det en massa instruktionsböcker och annat skit som vi inte behöver gå in och på och kolla nu. Men i alla fall, det är lite, det är praktiskt att ha. Den ska sitta under sadeln på cykeln då. För att det ska gå bra. Så. Här är då lite reflexor och annat krafts på denna. Här är en liten ögla här. Där kan man ha en liten lampa. Det är skitbra för man ska synas. Och sen så har jag en liten annan grej här. Det är en överlevnadskit. Detta också. Det är av han, det är ingen reklam. Det är om han Bear Grylls. Han som är med i extrem överlevnad. Jag tycker jävligt mycket om han. Han är för jävla intressant. Här är då i denna lilla pussen så är det en liten annan pusse. Här är lite, där är trå. Och där är kniv. Här är tändstål. Lite tändstickor, visselpipa. Och lite sådana grejer. Jag kanske kan gå in lite närmare på denna grejen sen. Just nu så bara visar jag upp vad jag har handlat för skit. Så att, ja, och detta är då en vattentät pusse som man ska ha. I så att detta grejerna blir blöta, för då är det ju värdelöst att ha det. Speciellt tändstickor och sånt. Men de tändstickorna här, de ska faktiskt gå tända i regn och blåst och sånt skit. Det är såna där special... skit det. Så. Och sen så har jag ju handlat lite... jag har köpt nya dojor. För jävla bra. Skitbra kvällisort. Jag hade såna här innan. Det hade de säkert i 7 år. Och det, alltså... då, där var inga fel på dojorna, de läckte inte eller någonting. Men sulorna blev så jävla utslitna så jag blev halt som fan, så jag höll på att dö när jag skulle gå. Så att, ja, jag har köpt dessa. Det ska bli intressant att använda dem. De är ju fodrade så det är ju lite ju, vad heter det, vinterdojor. Men i alla fall, det är skitsamma. Det är fina grejer. Det ska bli intressant att ha sig på dessa. Så att, ja, de håller vi där. Och sen så har jag gjort en liten tjänst till Kent Sven. Ni vet ju, ni som känner Kent Sven vet ju att han jagar ju fladdermöss med pilbåge. Här är då nya pilar som jag har köpt både till han och till mig nu när vi ska ut och göra lite roligt i skogen. Och här är då de gamla kvarvarande pilarna som vi har själv gjort. Eller ja, Kent Sven har gjort dem själv. Men jag orkar inte göra det. Så jag köpte såna här träpinnar. Och med, ja, de är ju pilar helt enkelt. Så att, ja, det ska bli trevligt att se hur det kommer funktionera i sen när vi ska gå ut i skogen. Finns ju alltid möjliga, allt möjligt skit ute i skogen. Här är då pilbågen som Kent Sven använder. Just nu så är just, den är inte spänd. För den används inte och då ska den vara i slagläge. Så att ja, det var de grejerna. Allting kommer att användas under inspelning. Så bara dricka lite. Nu under sommaren, ja, vår och sommar, så kommer alla dessa prylarna användas till lite av varje grejer. Det ska bli för jävla trevligt. Så att ja... jag kan säga det till er kära fans som har glott igenom allt detta nu och verkligen fattar att detta här är det absolut mesta jag har gett till att göra ett klipp. Alltså pengarväg, då köpa till massa prylar och grejer. Så att ja, det ska bli förbannat intressant och jävligt spännande att testa detta. Nu har jag hållit på att kackla här i över
14 minuter om våra, ja, mina nya grejer. Så att det, ja, ska jag inte störa mer. Så att det, så ligger läget till. Så att, ja, ha det nu bra så länge. Så hörs vi. Hej svejs!